12, 25 av 14 løser kohonen uten regnare, så vi behøver ingen miniregnare den här gången. Skulle vilja börja med att skriva den som vi har kommit överens förut. Att om man har 10 på y till x är lika med y, det är exakt samma som att skriva x är lika med log av y. De är exakt samma. Varför det? Därför att log av 10 är lika med 1. Det är den som jag har påpekat många gånger. Man kan bevisa det på något sätt. Men vi använder den här. Om vi tittar på nu då, så har vi 10 upphöjt till x är lika med 10 upphöjt till 5. Det är exakt samma där. Så kan man lösa egentligen genom att de har samma bas. Så det måste vara x är lika med 5. Men om man löser den genom logaritmen så kan man göra så här. X log av 10. Det finns logaritmlog som ni kommer att lära i framtiden, men jag berättar här nu. Till exempel, jag har log av x upphöjt till p. Exakt samma som p log av x. Då har vi den här är vår x i den här bemärkelsen då. Så har vi 5 också här. Log av 10. Och som vi har sagt, log av 10 är 1. Den är också 1. Så x är lika med 5. Men redan här kan ni redan se att det måste vara 5. X måste vara 5 för att den blir likadan. B. Har vi 10 upphöjt till x är lika med 10 upphöjt till 2. Så gör vi exakt samma, men vi vet redan att det är x är lika med 2. Men vi gör exakt samma. Log av 10 är lika med 2. Log av 10. Den här är 1 som jag har sagt. Den här är också 1. Den där är 1. Den där är 1. Glömde det igen. X är lika med 2. Som ni ser att de är, kan ni lösa genom potensekvation eller genom logaritmisk sätt. C. Kan vi börja med C. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med. Ser ni att den är mindre så måste vara negativ. 1, 2, 3, 4, 5. Det måste vara 10 upphöjt till negativ 5. Och ni vet redan att det är negativ, x är negativ 5. Men vi använder logaritmen och då blir det log, x log 10 är lika med negativ 5 log 10. Så har vi, den här är 1, den här är 1, så har vi x är lika med negativ 5. Hoppas att det är sant. 1, 2, 3, 4, 5, ja. Och i D, exakt samma, D. Vi har 10 upphöjt till x är lika med 10 upphöjt till negativ 2. Så har vi x log av 10 är lika med negativ 2 log av 10. Den där är 1, den där är 1. Så har vi x är lika med negativ 2. Men som sagt, från första början där ni ser redan att x är lika med negativ 2.